I mina egna arvsanlag, i mitt DNA, så har jag Europas historia. Och det har du också, det har vi alla. Jag har använt mitt eget DNA. Och jag utgår från min egen familj, min mormor, min farmor och min farfar. Min mormors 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 mor. Många 10 000 år tillbaka i tiden. Och på så sätt berättar jag om Europas historia, som är vår gemensamma historia. Min bok heter Min europeiska familj de senaste 54 000 åren. För 54 000 år sedan cirka klev människan ut ur Afrika. Vi hade lite sex med neandertalare, blev lite lätt uppblandade och sen spred vi oss över hela världen till alla världsdelar. Tack vare de här DNA-analyserna som jag har gjort på mig själv så kan jag berätta Europas historia om hur de första jägarna anlände under istiden och hur det kom en andra våg som förde med sig jordbruket för ungefär 10 000 år sedan och hur det sedan kom en tredje våg för ungefär 5 000 år sedan, hedar som förde med sig de indoeuropeiska språken som gör att vi fortfarande än idag pratar till exempel svenska i Sverige. Vi hänger ihop, DNA-trådarna hänger ihop, på något sätt är vi släkt. Jag till exempel kan visa via min anmoder 30 000 år tillbaka hur hon var en kvinna som brukar kallas för Ursula, istidsjägare som levde i trakten av södra nuvarande Frankrike eller norra Spanien. I trakten där de utförde de här grottmålningarna. Så att jag vet att hon var en i det där gänget. Kanske rent av var det hon som ritade. Det ger mig ett väldigt personligt förhållande till den delen av vår förhistoria. Och det tror jag att DNA-tekniken kan hjälpa oss med att starkare förstå vad det var som hände med människorna på den tiden.